Hej, mitt namn är Valerij Makeyev och jag fortsätter att ställa frågor som jag inte kan hitta svaret på någonstans i tidningen eller tv eller radio, nyheter eller. Och vad är det för frågan idag? Ja, det är fråga angående en postfirma eller budfirma som heter Ärlig Bird. Det är kanske många som visste att det fanns sådana firmor i Sverige som brukar dela upp olika varor till olika firmor och privata personer. Ja, och om man tittar på papper, de är fantastiska bra, det är jättefin firma. Om man tittar på papper, om man tittar på deras hemsida, som ni kan titta på också. Men stämmer det i verkligheten? Det vill jag berätta om. Ja, min berättelse är om att jag bokat en grej från AliExpress. Det är många som gjorde det, eller hur? Ja, och AliExpress efter jättelång tid levererade det till Sverige och anlitade Ärlig Bird, den postfirma eller budfirma, att leverera grejer till min adress där jag bor. Och jag bor i Fagersta. Och självklart att jag är privatperson. Ja, och meddelat mig, AliExpress har meddelat mig att paketet är där i Sverige och den firman kommer att leverera paket inom flera timmar. Låter vackert, eller hur? Jag tänkte det också. Efter ett par dagar hittade jag ingen med mitt paket. Jag började söka efter vad tagit vägen mitt paket. Och för att det är lite konstigt, eller hur, om man väntar flera månader sina grejer som man köpt och grejerna försvinner här i Sverige. Ja, jag hittade kolli, mitt paket kolli i den Bird firma. Och jag frågade dem, vad är min paket tagit vägen? Jag köpte paketet för mig, inte för Bird firma, utan för mig. Jag vill behålla det, jag behöver det. Jag betalade mina pengar för det. Och inte så billiga pengar, det är ganska stora pengar. Ja, Bird svarade. Ja, vi levererade grejen, men din dörr var stängd på natten. Din dörr var stängd, därför vi stoppade leverationen. Ja, det börjar frågor. Visste de inte att i Sverige alla dörrar på nätterna är stängda? Visste det inte Bird-firma? Jo, okej, man kan förstå alla människor, alla kan göra något fel och vad gör i så fall andra människor eller vanliga människor? De försöker att hitta någon lösning. I mitt fall kunde de försöka att lösa problemet att kontakta mig. Att antingen öppna dörren i porten eller komma till deras firma själv och hämta paket i deras firma. Om de inte kan leverera paket själva. Trots att det är lite konstigt. Om firma tar emot beställningar att leverera någon grej och gör inte det på grund av det stängt dörren. Det låter lite konstigt. Alla 100% dörrarna i Sverige är stängda. Utom privata villor och sommarstugor kanske. Visste de inte Bird-firma om det? Jo, de visste om det. Men de tar emot ändå beställningar av andra firmor att leverera sina grejer till kunder. Ja. Vad har gjort Bird-firman? Tänkte de att de smsade mig, e-mailade mig, ringde mig? Nej, absolut inte.
enda sak som de tänkte att det är bäst att göra. Skicka mitt paket tillbaks till AliExpress. Låter det fantastiskt? Nej, det finns bevis. Nu jävlas jag med AliExpress om varför de anlitar firmor, opålitliga firmor, kriminella firmor som inte gör sina jobb. Det är frågan. Hur kan det finnas firma i Sverige som inte gör sitt jobb och fortsätter att jobba? Jag är absolut säker att jag är inte ensam. Att det finns massa de andra människor som luras av byggfirma. Och frågan är det så svårt att kontakta kunder som de inte kan komma till? Till exempel som i mitt fall. Om dörren är stängd, att det är inte konstigheter att dörren är stängd på natten. Men om det är dörren stängd, okej, undantag, på natten dörren är stängd. Kontakta mig. Det finns vanliga poster, det finns e-mail, det finns sms, det finns internet, det finns telefoner. Alla de uppgifter har de i de papper som de fick med mitt paket. De gjorde absolut ingenting. Det vill jag varna er att anlita byggfirma att leverera någon grej. Ni kan förlora enormt mycket nerver, tid och kanske pengar. Och frågan är, det är min fråga som jag inte kan hitta svaret på. Hur kan jobba sådana firmor som inte gör sitt jobb? Ja, det var Valerij Makeyev. Hej då! Hej då!